Herregud, Marco. Vad är det där? Det där är en jacuzzi. I sovrummet? Ja. Det kändes bra då. Det där är verkligen en sån här ungkarsgrej. Det är faktiskt så. Och den här har inte badats i på länge. Men alltså, hur fan tänkte du när du gjorde det här? Nej, men fan, det var coolt. Det var coolt. Ja, men då är det coolt. Tycker Jessica om det? Jessica, det ser ut som att det är din farsa som skäller ut. Jag hoppar dit och försöker försvara mig. Ja.